Du får såklart tycka precis vad du vill och vara vem du vill. Så länge du tycker som vi säger. Goddag min Freedom Tribe, välkommen tillbaka till helvetet vi befinner oss i. Ibland känns det faktiskt som att man vaknar ur en djup sömn och befinner sig på någon jävla institution eller något psyk och sen så berättar folk hur världen ligger till och så tror man dem inte och sen vet man inte om man själv är helt spritt språngande galen eller ifall alla andra där ute är det. Så är det att vakna till mitt liv varje morgon när jag tittar in i vad som händer runt omkring oss. Den här videon kommer vara en del 2 på videon om förskolan och har du inte sett den så ser den ut så här och den kommer att vara länkad nedan i beskrivningen här. Och det vi ska ta upp idag det har lite med läroplanen att göra men på ett helt annat sätt. Vi ska bekanta oss med någonting som heter theybees. Och då tänker du, ännu ett efterblivet hittepåord. Jajamän, precis så är det. Ännu ett efterblivet hittepåord. Så, what the fuck är theybees? Vi bara dyker rakt in. Det är ingen mening, det är bara att dra plåstret på galenskaperna. Flicka eller pojke. Föräldrar uppfostrar theybees. Det är alltså de låter små barn avgöra vilket kön de är. Så i dagens avsnitt ska vi prata om detta. Om en familj eller flera som lever så här i Sverige. Och hur de går på någonting som heter en genusförskola. Det är korrekt. Det är alltså förskola som är dedikerad till att fungera precis så här. Man säger inte pojke, flicka. Och just den biten, när man inte säger pojke, flicka och man säger inte mamma, pappa. Det pågår faktiskt i vissa vanliga förskolor också. Tack gode gud så har jag hört pedagoger på min förskola säga mamma och pappa. Mamma kommer hämta dig, pappa kommer hämta dig. Tack gode gud. Men man vet ju inte hur utspritt det här är för att läroplanen 2018, när den versionen kom, så står det i den, nu ska vi inte gå in på läroplan idag utan jag vill prata enbart om detta. Men i den läroplanen så stod det att man inte skulle diskriminera, man skulle vara väldigt inkluderande, du vet det här vanliga jada tjafset. Och där är rekommendationerna till lärarna är det en uppmaning och regler att de ska säga föräldrar och vårdnadshavare istället för mamma, pappa. De ska undvika att säga pojke, flicka utan de ska säga barn eller namn eller whatever. Sudda ut könen helt enkelt. Så theybees är vad vi ska prata om idag och hur en genusförskola funkar. Vi ska titta in hos en svensk familj som lever så här. Och här står det direkt, ett sätt att skydda barn från könsstereotyper är att hemlighålla deras biologiska kön. Det låter ju jättehälsosamt. Inte alls förvirrande för ett barn. Okej. Här är ett barn som heter Kaydin. Barnet har ingen aning om det är en flicka eller pojke. Och varje morgon får den välja, antar jag. Så är det i den här familjen i Sverige. De frågar barnet, alltså du kommer få se, jag ska inte visa hela dokumentären uppenbarligen, men jag ska länka till den. Och när man tittar på den dokumentären så slås man av att barnet blir mer störd av att bli tillfrågad varje dag vad den ska vara för någonting än att än det faktiska könet. Barnet blir uppenbart upprörd över att få frågan vad den är för någonting. Detta är så ohälsosamt så att usch. Här är en artikel om några barn. Är det en pojke eller en flicka? Det vet bara deras föräldrar. Men det är bara som barnen kan välja. Alltså, barnen ska välja när de är väldigt, väldigt små vad de vill vara. Och det är liksom dag till dag.
Så för barnen är det vid frukosten varje morgon. Vad är du idag? Är du en hon eller han eller dig eller dem eller vad det nu är? Och i den här dokumentären som jag såg och som jag snart kommer visa, så säger barnet nästan alltid, säg bara mitt namn. Det står att den här typen av föräldraskap spreds 2011, alltså förstår du hur länge barn har gått omkring i detta. När ett par i Toronto uppfostrade sitt barn Storm utan något angivet kön, så blev det såklart liv i media. Det blir det inte längre för att nu har de arbetat in det här i människor. Och de tycker att kön är någonting som en 2-åring bestämmer själv. Så de väljer könsneutrala namn, könsneutrala kläder. Och det här är också en sån sak som jag upptäcker. Kläderna är inte könsneutrala, utan nästan alltid när det är en pojke så erbjuder man dem klänningar och blommor och rosa grejer och mönster och fluff och gud vet vad. Så det är inte könsneutralt. Det är väldigt, väldigt tydligt att föräldrarna erbjuder inte lika mycket av samma, utan de aktivt erbjuder klänningar till en pojke som ett exempel. Så det är ett exempel av många saker. Och den här 2-åringen blev uppfostrad att vara en baby, alltså inget kön. Och de delar detta på Instagram. Gud, jag kommer bara bli vansinnig om jag går in där. Så för att det här ska fungera och barnen inte ska bli söndermobbade och de ska få den typen av uppfostran som föräldrarna vill, det vill säga att de vill ju inte riskera att någon lärare säger han till en pojke eller hon till en flicka. Nej, vi ska hålla oss ifrån könsnormer, visst. Så sätter de in dem på förskolor och skolor som är könsneutrala där lärarna också beter sig på det här sättet. Och vad kommer det här ifrån? Hur bestämmer man sig för att göra så här med sitt barn? Det kommer såklart från sina egna själviska behov. Och barnen får det här från sina föräldrar. För vanligtvis är det föräldern som har någon form av avvikande identitet. Och då tycker de att det är någonting barnet också ska ha. Så man vill ge dem en chans att identifiera sig som någonting annat. Inte genom att välja det som vuxen, utan att som barn bli utsatt för den här förvirringen hela tiden. Och det är något som kommer från föräldrarna. Och alltid när man läser de här intervjuerna så är det en förälder som säger att jag hade svårt att hitta mig själv och det här var jobbigt för mig och så vidare. Så nu gör de det krångligt för barnet. Och här berättar ett par om hur när foster brukar vara 20 veckor gamla så brukar de redan bli könsbestämda så att folk kallar dem för liten prinsessa eller liten pojke och köper olika könsstereotypiska saker till barnen. Ja, det är en pojke eller så är det en flicka, så det är naturligt. Och de ville undvika det, så ett par veckor innan deras tvillingar föddes så säger pappan eller mamman, vem fan vet, anymore. Vad händer om vi aldrig berättar för andra människor om deras kön? Låter barnen bestämma. Så att alla kan förvirra barnen. We're all in on it! Okej, lyssna här då. De tänker inte berätta någonting för barnen om kön och så vidare tills de är gamla nog att förstå det. So you're telling me att det finns en ålder som är lämplig att berätta saker för barn? Men i det här fallet så har man vänt på det. Vi förvirrar barnet först. Sen berättar vi om det så de kan välja när de redan är förvirrade och gör som du vill. Det är inte jag som har hittat på det, står här. Och det här försvarar många med att barn som är supersmå, det är ingen skillnad på dem stereotypiskt mer än att pojkar vanligtvis föds med större hjärna. Flickor i regel börjar tala tidigare och det är inte förrän senare som det kroppsmässigt blir en skillnad på de olika könen.
Och därför så är det någonting som vi själva berättar för dem är skillnaderna och att det är inte någonting de själva tänker på. Makes no sense. Låt oss titta in i den här familjen i Örebro. Som lever på precis på det här sättet. De uppfostrar babies. Dessa barn vet inte vad de är. De kan välja från dag till dag. Och när man tittar in en stund i den här 30 minuter långa dokumentären så upptäcker man att barnen blir ju uppenbart påverkade av att varenda dag behöva välja kön. Så kom det liksom jättemånga barn och liksom bara sa till mig, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej? Svarade liksom ingenting. Sen så svarade jag att jag var båda. Sweden is the most forward-thinking country in the world when it comes to questioning gender. The gender-neutral pronoun hen is now commonly used by most Swedes, and government-funded gender-neutral kindergartens often spark control. Det här är vad vi stoltserar med ute i världen. What does this say? Det här är supermjuka hjältar. Vad säger jag? Ja, men superhjältar, de kan vara som vanliga människor. Spiderman måste också gå på toaletten. Dansa balett. Med lilla bebisen. So these pictures are basically breaking down the boundaries of different stereotypes. This is like a soft father figure we're seeing. Precis. Och tvärtom då? Sleeping Beauty says no. Ja. Lesbian mums. Så istället för att Batman, som är en stark manlig figur, får vara en maskulin stereotyp, en maskulin förebild, så har de gjort honom till något fluff som dansar ballett med en babysele. Och med det sagt skulle han kunna göra båda, men de tar bort den här maskulina delen. De tar bort allting som är en stark manlig förebild. Så hur ska barn kunna välja när de raderar detta helt och hållet? De raderar män, riktiga män, beskyddande starka män, raderar de helt och hållet från allt detta. Efter jag har varit en kille, då är jag en tjej igen. När jag är tjej, då är jag en flicka. Förra somras så kom det liksom jättemånga barn och liksom bara sa till mig, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej. How do you feel about that? Det kändes liksom... Alla som frågade det, jag vet inte hur det kändes. Svarade liksom ingenting. Sen så svarade jag att jag var båda. Tycker du att jag har målat bra? Ja. Tack. How do you avoid gendering your children? We didn't choose anything but gender-neutral names. We chose not to know what sex they would be assigned when they were born. Not answering the question, is it a boy or a girl? To avoid the B word and the G word. Changing pronouns in books. Instead of it always being mama, we say mama and mapa. What's the matter, sweetie? Ask mapa. It's so dark. Don't be afraid, says Mappa. I'll call the lanternfish. Sleep tight, little rainbow fish. Så man kan säga mamma men inte pappa, utan det ska vara mappa i så fall. De till och med undanhåller från barnen att det finns en han och hon. För att i böcker så förändrar de orden. De läser böckerna medvetet fel. Så hur ska ett barn välja om de inte får veta alla saker? Barnet får inte säga pappa. Barnet får inte säga vissa saker för att de vet inte att det existerar. De undanhåller det här för dem. Hur ska man välja? Hur försvarar man att de kan välja själva när de inte vet vad de får välja på? De får bara välja det du tycker. Här är en könsneutral förskola i Stockholm som heter Egalia. Egalia är en liten kommunal förskola med genuspedagogik som verksamhetsgrund.
Här undviker man att säga mamma och pappa. Och ord som snögubbe kan istället kallas snöfigur. De fullkomligt pissar sönder språket och förvirrar barnen och hittar på lite egna regler och vilka konsekvenser det här har i framtiden. Jag vågar inte ens tänka på det. På Världen idag kan vi läsa att här har man slängt Astrid Lindgren-böcker. Man kallar barnen för hen och personalen undviker att använda orden mamma och pappa. Kvinnan ville vara anonym. Hon jobbar ju uppenbarligen på förskolan så hon är rädd att förlora sitt jobb. Förskolechefen Lotta Rajalin berättar hur genuspedagogiken tar sig uttryck i förskolan. De kallar det för normmedvetenhet istället för hjärntvätt, vilket det faktiskt är. Men nu för tiden får alla hitta på egna ord och det ska bara accepteras. Så nu vet vi det. Och sen så försöker de tvätta bort psykopatin i detta genom att säga såna här helt normala saker som att vi ställer öppna frågor som vad är du intresserad av istället för att anta att pojkar gillar fotboll och flickor gillar dockor. Det gör alla pedagoger på alla förskolor alltid. Vad är du intresserad av? En normal fråga som vuxna ställer till varandra, som barn ställer till varandra. Men här blandar man in såna här logiska saker. Det är precis så här läroplanen är skriven också. Det visade jag förra gången. Allting låter bra och väldigt logiskt så att man inte reagerar. Men går man lite längre och tittar på hur man faktiskt gör, för att vad man säger och vad man skriver är helt irrelevant. Det är hur man arbetar med de här sakerna. Det är då vad man aktivt gör som visar hur farligt det här egentligen är. Och så vad de säger är att de antar inte att pojkar gillar fotboll och flickor gillar dockor, utan att man frågar barn vad de är intresserade av på individnivå. Så det är vad man säger och det är vad som låter bra. Men det de gör är att de tar bort böcker, de tar bort Pippi-böcker och Astrid Lindgren-böcker också, så att barnen själva inte kan se och ta ställning till vad en flicka är och vad en pojke är och vad en flicka gillar och vad en pojke i regel gillar. Där tar de ju bort. Så ord kontra handling. Kolla alltid på ord kontra handling. Istället för att läsa orden han och hon som faktiskt står i böckerna så säger de namnet på karaktären eller ordet hen. När det gäller leksaker har Egalia både bollar, bilar och dockor, berättar Rajalin. Enligt henne styr inte pedagogerna barnen åt något håll. Däremot uppmuntrar man dem till att göra Istället uppmuntrar man dem till att göra icke-könsstereotypa val. Ifall barnen själva vill det. What? Okej, vänta. Ni styr inte barnen. Men uppmuntrar dem att göra icke-könsstereotypa val. Om de själva vill. Va? That makes no sense. Om du uppmuntrar någon till någonting så påverkar du dem. Så det de ville från början kanske de inte gör. För att de är barn. Och du är en pedagog. Och du berättar för dem vad de ska göra. Och så tror de att det de gjorde från början var fel. Och du har rätt. Förhållningssättet hur man talar. Till exempel att säga snöfigur och legofigur istället för snögubbe och legogubbe. Är ingen regel, men pedagogerna brukar rätta varandra. Så du går omkring på en arbetsplats där någon hela tiden leker Karen och berättar för dig hur du ska prata. Det låter ju väldigt hälsosamt. Då tar vi ett snack. Det är ingen regel, men jag kommer berätta för dig hur du ska göra. Och om du inte gör det så tar vi ett snack. Men det är ingen regel. Egalia. Respekt, ansvar och professionalism. RAP. Är ledord i förskola. RAP, det är ju ungefär vad jag känner när jag läser den här skiten. Vi ska alltid vara en förskola där barn känner trygghet, glädje, lust att lära och utveckla många rika språk. Hallå? Varenda förskola i hela världen fungerar så här. Det här är bara fluff. Låt dig inte luras av ord. Många föräldrar går in och ska titta på det här och säger, ja men det här låter jättebra. En förskola där barn känner delaktighet och lär för hela livet. Ja men det här låter jättefint. Ord, det är bara ord. Hur de jobbar och hur de shamear sina pedagoger, det är handling. Egalia är en kommunal HBTQ-certifierad förskola. Well, of course you are.
Det har kommit någon från RFSL och alla de här certifieringarna för trans. Och så kommer de hit och sen så ska de certifiera förskolan och berätta att så här ska vi göra för att grooma. Jag menar, så här ska vi göra för att ge barnen rätt värdegrund. Hoppas ingen hörde att jag sa grooma. Varje vecka har vi även livskunskapssamling med alla barn. Där vi pratar om miljöfrågor, känslor, tankar, vad det innebär att vara en bra kompis. På vilket sätt vi kommunicerar kring dessa frågor beror på barnens ålder och mognad. Men exempelvis använder vi oss av EQ-dockor, böcker, lekar och rollspel. EQ-dockor är dockor utan kön, de är helt blanka. Många förskollärare är rädda att kritisera genuspedagogik. Ja! Att könsbaserade ord i barnsånger byts ut på förskolor är inte ovanligt, berättar flera pedagoger som världen idag har talat med. Rädslan är dock stor för att kritisera genuspedagogiken offentligt. Om man går ut offentligt med sin kritik är risken stor att man får problem. Notera att det här är inga nya, det här är från 2018 och jag pratar också om läroplanen 2018. Och vi såg också den förra artikeln där de förde in det här med genus 2011 redan. Så det här är inga nyheter, men det här är nyheter för många människor. Av rädsla för att komma i onåd på sina arbetsplatser vill dock de flesta av dessa pedagoger vara anonyma. Då berättar en barnskötare: på en förskola där jag arbetade bytte man orden i vissa sånger för att undvika att förstärka traditionella könsroller, berättar en 42-årig barnskötare. I Bäbä vita lamm sjöng man att det var pappan som skulle få kjolen och mamma skulle få rocken, berättar hon. Och i ramsan om de 5 små aporna sa man enligt 42-åringen inte mamma ringde doktorn utan förälder ringde doktorn. Barnens föräldrar skulle man inte kalla för mamma och pappa på förskolan utan vårdnadshavare, berättar hon vidare. Berätta för mig hur det här är inkluderande. Det här är raka motsatsen. De kallar det inkluderande. De kallar det för att det ska vara något hälsosamt och fint som barnen själva får välja. Barn får inte välja något av detta. Utan här tar man bort ord, man tar bort saker och låter barnen, tvärtom, man låter barnen inte välja. De får inte välja för de känner inte till detta. De växer upp och sjunger små sånger om hur pappa bär kjol. Samma förhållningssätt vittnar en manlig förskollärare om. Det är många pedagoger som anser att man inte får säga eller skriva mamma eller pappa utan det heter vårdnadshavare, säger han. Han berättar att han har erfarenhet av ramsor och sånger, att de ska anpassas för att inte bli för könsstereotypa och att böckerna som barnen erbjuds helst ska vara normbrytande och normkritiska. Alltså bokbål för vanliga traditionella böcker och in med de här LGBTQIAL-äckel, in med dessa böcker, certifierade äckliga böcker som förvirrar barnen och groomar dem. Det är väldigt kontroversiellt att vara kritisk till de här idéerna som förskollärare. Och går man ut offentligt med sin kritik är risken att man får problem. Ja, men det låter ju inkluderande. Det låter ju jättevackert och superbra för alla. Wow. Ja, du ska såklart tycka precis vad du vill och vara vem du vill. Så länge du tycker som vi säger. Camilla berättar att förskolan tog bort alla leksaker som kunde tolkas som tjejiga eller killiga och att det därmed kändes ganska sterilt i lokalerna. Värdeord fick inte användas på förskolan. Man fick absolut inte säga vilken fin tröja du har eller något liknande. Man får inte tala normalt till barn. En gång under en personaldag när arbetslaget var ute och promenerade så sa Camilla: vilket fint väder vi har. Hon tänkte inte på att hon just hade använt ett värdeord. Så kan du inte säga, alla väder är väl bra, sa en av kollegorna enligt Camilla. Man vågar ju inte säga någonting till slut. And that is the point. Det är precis detta, det här är en hjärntvätt. Det här är vidrigt, man gör människor till robotar. Denna noggrannhet med att uttrycka sig korrekt avspeglade sig i atmosfären på förskolan. Jag tycker att pedagogernas relation med barnen var lite robotaktig. Barnen blev mer som objekt än personer man har relation med. Det är exakt det här jag har pratat om hela tiden. Det är exakt detta blir det. En sak vad de säger, alla ska inkluderas och alla ska vara detta. Men det här är resultatet. Det här är vad resultatet blir.
Man ska jobba med känslor, det ena och det andra, men man kapar bort alla känslor. Du får inte ha känslor. Du får inte ha fel känslor. Du får inte tycka fel. Du får inte säga fel. Du ska göra exakt som den här vägen säger. De nyutbildade förskollärarna är ofta mycket noggrannare med att exempelvis byta ut ord i sånger än de äldre. Därför att de får hjärntvätten i sin utbildning nu. Ja, visst. På den förskola där hon jobbar nu har cheferna tagit in många normkritiska böcker, berättar hon. Men att pedagogerna får låna vilka böcker de vill när de går till biblioteket. Wow, vad snällt. Men gud vad bra. Oj, skönt. Då är ju allting i sin ordning. När de går till biblioteket får de ju låna vilka böcker de vill. Ytterligare en person som vill vara anonym är en barnskötare som arbetar i Stockholmsområdet. Hon berättar att förskolan där hon arbetar nyligen har fått direktiv från kommunen gällande genuspedagogik. Det känns som om det är det enda ämne vi pratar om just nu, säger hon. Det är så hjärntvätt funkar. Du ska nöta in det. Det är inte alla pedagoger som är negativa till genuspedagogik. Det finns många som är väldigt välkomnande. Och då säger en förskollärare så här. Visst, det står i läroplanen att vi ska motverka traditionella könsmönster. Well, there you go. Vi slängde alla böcker om Pippi och Emil. Alla barn ska kallas för hen. Pojkar pressas att bära klänning och Astrid Lindgren-böcker har slängts i normkritikens namn. Det är verkligheten på en kommunal förskola i södra Sverige. En dag viskade en flicka i mitt öra. Är jag en pojke eller flicka? Berättar en av barnskötarna på förskolan. När Anna började arbeta på en sydsvensk förskola för omkring 2 år sedan höll hon på att få en chock. En flicka hade kommit fram till henne och visat sin tröja med en fjäril på, varpå Anna hade sagt, oj vad fin. Men det skulle hon inte ha sagt. Genast kom en av de andra pedagogerna fram till henne och sa att man inte får säga till barnen att något de har på sig är fint. Eller att de är söta. Nej, Gud förbjuder att man ger barn komplimanger så att de känner sig varma och gosiga och uppskattade inuti. Gud förbjuder. Anna försökte därefter tänka på hur hon uttryckte sig, men snart märkte hon att det inte var det enda hon skulle behöva tänka på. När hon sa han eller hon om barnen fick hon nya bannor. Du får inte könsbestämma barnen, vi säger hen. Detta märktes även när Anna skulle läsa böcker för barnen. Personalen hade tagit Tippex och strukit över alla han och hon och istället skrivit dit hen. Ser du att detta är sektbeteende? Så här gör sekter. De skapar egna skrifter där de censurerar ut saker som deras följare och offer inte ska ta till sig. Det här är sektbeteende. Detta skulle dock inte vara nog. En dag när vi rensade bland leksakerna slängde mina kollegor alla Emil och Pippi-böcker. Jag tyckte att det var onödigt att slänga böcker och frågade varför. Svaret hon fick var att det inte fanns några könsneutrala personer i böckerna. Bokhyllorna på förskolan har nu istället fyllts med barnböcker med teman som transsexualitet och homosexualitet. Barnen på avdelningen som Anna arbetar på är 3-4 år, men även när hon hoppar in på förskolans småbarnsavdelning märkte hon av det normkritiska tänket. 1-2-åringarna satt i en ring medan pedagogerna berättade att en flicka kan bli kär i en flicka och en pojke i en pojke. Sedan fick några av barnen frågan, vem är du kär i? 1- och 2-åringar. En liten pojke såg helt förvirrad ut och sa sedan, mitt Lego. De har Lego, de har också utklädningskläderna. En dag var det en pojke som hade tagit på sig en brandmansdräkt, berättade Anna. Du vet väl att du kan ta på dig klänning om du vill, kom då en av pedagogerna och sa, enligt Anna. Men jag vill inte ha klänning, jag vill ha på mig det här. Men du vet att du får ha klänning, fortsatte pedagogen. Jag förstår inte varför barnen ska tvingas till något, låt dem ha på sig det de vill, säger hon. Jo, visst, så länge det de vill är det motsatta. Well, there you go. Hon berättade att det inte bara är personalen som tillämpar genusteorier på barnen utan även vissa föräldrar. Och det här är varför vi måste slåss mot detta och upplysa, för att det här får fortgå i våra förskolor och i våra skolor för att föräldrar uppmuntrar och stödjer de här jävla idiotierna. En dag sa jag, din mamma är här, till en pojke. Jag är inte deras mamma, jag är förälder, sa mamman. Ja, lucky him som har dig som mamma. Så kärleksfullt. Anna förklarar att personalen inte får säga mamma och pappa utan ska säga förälder. Därför att
ett barn kan ha 2 vårdnadshavare av samma kön. Jag förstår att man kan behöva säga så i vissa fall, men här visste jag ju att kvinnan var barnets mamma. Anna berättade att hon sedan fick reda på att denna kvinna inte lät sina barn kalla henne för mamma, utan ville att de skulle säga mappa. What the fuck är mappa? Det är dock inte alla föräldrar på förskolan som har sådana regler. Många föräldrarna vet i själva verket inte hur genomsyrad verksamheten är av genusteorier. Detta är det som jag försöker berätta om och visa upp. Många av föräldrarna vet inte det här. Och det är de här LGBTQ-föräldrarna och transföräldrarna och hen och den. Det är de som styr skolorna. De blandar sig in i... Ser du att det ännu en gång är en sån här grej där dessa avarter blandar sig in hos barn. De ska prompt in till barn. Gör de här förändringarna på din jävla arbetsplats istället. Men nej. De ska till barn. De ska in i en ring med 1-2-åringar. De ska in bland barn. Prompt bland barn ska hjärntvätten vara. En dag kom en 3-årig flicka fram till mig och sa: idag är jag en pojke. Nästan 1 år senare, precis innan sommarledigheten, kom hon fram till mig och viskade oroligt i mitt öra: är jag en pojke eller flicka? Anna struntade i alla direktiv och sa bestämt: du är en flicka. Jag kan inte följa de där reglerna. Jag kan bara inte det. De går emot allt jag vet. Anna är såklart anonym och heter någonting annat. Mycket bra, Anna. Det kom in en fråga till riksdagen som handlar om könsneutrala förskolor. Det här var 2020 och skickades till utbildningsminister Anna Ekström. Är jag en pojke eller flicka? Så lyder en fråga från ett barn till en anställd på en genusförskola i södra Sverige. Samma barnskötare berättar att under 2018 för tidningen Världen idag hur hon blev utskälld efter att ha använt sig av begreppen han eller hon till barnen. Enligt övrig personal fick hon inte könsbestämma barnen och hon skulle därför enbart använda ordet hen. Hon fick inte heller kalla barnens vårdnadshavare för mamma eller pappa utan skulle alltid säga förälder. Alla böcker hade redigerats av personalen med Tippex och man hade strukit över han eller hon och ersatt med hen. Klassiska barnböcker som Pippi Långstrump och Emil i Lönneberga slängdes med motiveringen att individerna i böckerna inte var könsneutrala. Och så beskriver han exakt detta som Anna och flera andra pedagoger har berättat. Att dessa skolor tillåts verka i Sverige är inte bara fruktansvärt pinsamt utan även skamligt. Att förvägra barn den självklara rätten till att vara sig själva och förvägra dem rätten att ens veta vilket kön de har fötts i kan inte ses som något annat än psykologisk misshandel. Boom! Exakt. Vi kan glädjas åt att barnaga sedan länge är förbjudet i Sverige. Frågan är dock varför man tillåter genusextremister att genomföra den här typen av psykologiska experiment på oskyldiga barn. I ett sunt samhälle skulle den typen av personer snarare ställas inför rätta. Utbildningsminister Anna Ekström önskas därför svara på denna följande fråga. Kan vi förvänta oss att ministern tar initiativ till att förbjuda så kallade genusförskolor? Svar på den frågan. Utbildningen inom skolväsendet ska främja alla barns utveckling och lärande och vara likvärdig inom varje skolform oavsett var i landet den anordnas. Grundläggande demokratiska värderingar som det svenska samhället vilar på, jämställdhet, fluff, ord som inte betyder ett skit, fluff. Alla som arbetar på förskolan ska därför arbeta aktivt för jämställdhet mellan kvinnor, män, flickor och pojkar. Det gör alla på alla arbetsplatser, på alla skolor, alltid. Inget barn i förskolan ska bli utsatt för diskriminering på grund av kön, könsöverskridande identitet eller uttryck och så vidare. Igen, det är exakt så man gör på alla ställen. Nästan alla ställen. Det är väldigt få ställen då man faktiskt gör tvärtom. Men det här är bara ord. I förskolans läroplan från 2018 anges att förskolan ska vara öppen för skilda uppfattningar. Vidare föreskrivs i läroplanen att barn i förskolan inte ska bli ensidigt påverkade till förmån för den ena eller andra åskådningen. Jaså? Är det därför då man tjatar på barn, tippexar deras böcker och lär dem helt fel visor? Varken den ena eller den andra, säger de. Ord betyder ingenting. Förskolan har ett ansvar att motverka könsmönster som begränsar barnens utveckling, val och lärande. Precis. Så pass mycket att barn viskar i pedagogers öron. Vad är jag för något ens? Så hon drar ett långt svar med bara ordbajseri och fluff.
för att till slut säga regeringen avser inte att initiativ till att införa något förbud. Beslutet kom 2020. På en sajt som heter healthychildren.org så berättar de att barn runt 2 år blir medvetna om skillnaderna mellan pojke och flicka. Innan deras 3:e födelsedag så kan de på ett enkelt sätt avgöra om de är en pojke eller flicka. Och vid 4 så förstår de om de är en pojke eller flicka. Vad föräldrar kan göra. Böcker och pussel som visar män och kvinnor som inte är könsstereotypiska ska man använda för barn. Och så ska man vända på allting, till exempel stay at home dads, arbetande mammor, manliga sjuksköterskor och sådana saker. Man ska bara vrida på allting. Även om majoriteten av dessa yrkesroller ser annorlunda ut i verkligheten så ska man vända på allting. Så han säger att vid 2-årsåldern så kan barn själva välja kön. Det gäller bara att du visar dem vad de ska välja. Alltså wipa ut allt som är han och hon och visa dem att även om de vill ha brandmanskläder så ska de ha klänning. De kan verkligen ha klänning. Inte ska. De kan verkligen ha klänning. Även ifall han vill ha en brandmansdräkt. Och vips vid 2 så vet de alltså att de är ett annat kön. Se på fan hur det funkar. Här kommer vi till det här ordet jag använde i början. Daybees. En daybee är en icke-binär bebis. Bebis. Bebis eller barn som växer upp könsneutral. Det här gör att när man föder ett barn så berättar man inte könet utan man låter dem välja sitt eget kön. Det kom rapporter 2017 med många bebisar som föddes utan att deras födelsecertifikat sa varken han eller hon eller pojke eller flicka. Utan man använder istället ordet daybee. Har du inte förstått det ännu så är det en day och en baby orden och de satts ihop till en daybee. Tills de har växt upp att de väljer sitt eget kön och pronouns så kallar man dem för de och dem. Låt oss reparera våra hjärnor lite och lyssna på lite voice of reason. Någon har skickat in en debattartikel. Det här var 2013 så notera datumen på de här artiklarna jag visar. Allting är självklart som vanligt länkat nedan. Alla mina källor är alltid länkade nedan i beskrivningen. Så 2013 kom en debattartikel. Vi måste behandla pojkar och flickor olika för att ge dem samma chans i livet. Att vi föräldrar vill att våra barn ska utvecklas efter sina förutsättningar och inte hämmas av stereotypa könsroller om hur en kille eller tjej ska vara är ingenting nytt. Personalen i förskolan och skolan har också under många år försökt motverka traditionella könsroller. Trots att det fortfarande 98% av förskollärarna är kvinnor. Män begår också fortfarande mer än 90% av alla våldsbrott, så vi har inte lyckats särskilt bra. Många genusfundamentalister säger nu att om vi bara försöker skapa könsneutrala barn genom att behandla pojkar och flickor exakt lika så löser vi problemet. Vi ska ge dem könsneutrala namn och leksaker, börja använda ordet hen, förbjuda flickor att klä sig i rosa och välja genuscertifierade förskolor. Förskollärarna ska agera könspoliser, slänga ut dockvrån och avstyra alla typiska kill- och tjejlekar. Men den strategin kommer inte att lyckas för kön är inte bara en social konstruktion. Alla skillnader mellan pojkars och flickors beteende beror inte på att vi behandlar flickor och pojkar olika. Den som offentligt vågar ifrågasätta den feministiska genusdoktrinen utsätts för personangrepp, hånas och förlöjligas. Det är korrekt. En som haft modet att göra det är Martin Ingvar, professor i klinisk neurovetenskap vid Karolinska institutet. I en statlig utredning konstaterar han att det visst finns genetiska orsaker till skillnader mellan pojkars och flickors beteende. Obviously, alla vet det och har alltid vetat det. Hjärnan utvecklas exempelvis olika hos pojkar och flickor. Flickors hjärna är störst när de är 10-11 år medan pojkars hjärna blir det först senare.
Kvinnor har fler förbindelser mellan vänster och höger hjärnhalva. Pojkar och män har mer hormonet testosteron. En orsak till att de är mer aggressiva och har fler tillfälliga sexuella förbindelser. Flickor som under fosterstadiet fått ovanligt mycket testosteron på grund av ämnesomsättningsrubbning hos modern är betydligt mer pojkaktiga både i sin lek och sitt beteende. Flickor är mer språkligt begåvade än pojkar och så vidare och så vidare och så vidare. Det bara fortsätter och fortsätter på alla biologiska skillnader mellan pojkar och flickor. Vi ska inte göra våld på naturen och försöka skapa könsneutrala barn. Ska de utvecklas optimalt och inte hämmas av biologiska skillnader och stereotypa könsroller ska vi istället behandla dem olika. Men inte på det traditionella sättet där pojkar ska vara tuffa och coola och flickor söta och snälla. Vi ska medvetet träna pojkar att bli bättre på att kontrollera sin ilska och inte hävda sig genom att trycka ner andra. Vi behöver motivera dem att ta skolan på större allvar och utveckla sin känslomässiga intelligens och sociala kompetens. Vi behöver medvetet lära flickor att tro på sig själva, att våga säga ifrån och ibland tänka lite mer på sig själva. Uppmuntra dem att våga satsa, ta risker men inte ställa så höga krav på sig själva. De måste inte vara snygga, smarta, sexiga för att duga. Ska vi ge pojkar och flickor lika stor chans att lyckas i livet kan vi inte undervisa dem på samma sätt i skolan. Pojkar är inte lika bra som flickor på att ta ansvar för sitt eget lärande och arbeta på egen hand. De behöver mer lärarledd undervisning i hel klass. Debattören är legitimerad psykolog och författare. Här är ännu en 2018 också. Många av de här kommer från 2018 och det var då förra gången som läroplanen uppdaterades. Könsneutrala skolan strider mot vår natur. Ännu en debattartikel från en beteendevetare som också ser hur man gör det här. Ser du, här står det om just läroplanen. Mycket av det här hänger ihop med den uppdaterade läroplanen. Men nu så är det knappt några som vet om dessa läroplaner och hur de uppdateras. Om vi istället för att sträva efter könsneutralitet accepterar varandras olikheter kan vi sedan använda våra olika egenskaper för att komplettera varandra och samarbeta. Här berättar en kvinnoforskare som studerade en 3,5 år gammal flicka. Och den här flickan fick bara könsneutrala leksaker. En gång kom hon in i flickans rum och då hade flickan virat in en brandbil i en filt och vaggat den. Den lilla flickan satt inte och vaggade sin brandbil för att hennes omgivning hade påverkat och format hennes könsneutrala hjärna. Hon föddes med en kvinnlig hjärna och med de impulser som följer denna. Så det sitter en stackars flicka på en genusförskola som inte har några dockor. Hon får inte uttryck för den här omhändertagande impulsen hon har. Det finns ingenting att vagga, ingenting att krama. Det är bara en robotförskola med Lego, tippexade böcker och en massa klossar. Så hon sitter och vaggar en brandbil i en filt. Stackars lilla barn. Det bör noga utredas vad det får för konsekvenser för barnens utveckling innan skolan börjar fixera vid kön eller i det här fallet göra barnen könsneutrala. Tack! Här är ett Instagramkonto. Om du känner att jag inte har gjort dig tillräckligt irriterad idag i min video så kan du gå in på ett konto som heter Daybees. På Instagram alltså. Här har vi folk som hänger ut sina barn i olika situationer och berättar att de är daybees. Så här är en massa stackars barn som inte vet vilket kön de är och så vidare. Och föräldrar som försöker leka någon sorts duktig Pelle. Remember trans power. Här är ett födelsecertifikat. Babies pronouns är they och them. Barnet föds utan kön. Eller barnet föds med ett kön. Men föräldrarna har förvägrat den att få veta vad det är. Och vara ett normalt barn. 2012 började man redan med att hen är en självklarhet. Och det är den här psykopaten Lotta Rajalin som startade den här genusförskolan Egalia. Där de shamear sina pedagoger som behandlar flickor och pojkar som flickor och pojkar. Så ja, det var lite mer om den förra läroplanen. Det som vi ser i den läroplanen som kom nu förra året, 2022,
som jag pratade om i min förra video, alltså denna video, så var alltså detta föregångaren till det. Läroplanen 2018 handlade om det här med genus och då började man på riktigt införa de här reglerna i förskolorna där man skulle wipa ut dockor och han och hon och tippexa böcker och allt sånt här. Och sen kom ju då nästa steg in med sexualundervisning för väldigt, väldigt små barn. Och allt det här har vi nu lärt oss, om du har sett min tidigare video, att det här kommer från WHO. Det är alltså inte ett Sverige-påhitt, inte helt och hållet, utan det finns en global agenda för de här sakerna och det kommer från WHO. Så problemet är alltså att många föräldrar inte ens känner till detta. Många föräldrar har inte valet, utan de lämnar sitt barn på förskolan. De får ett mejl från rektorn där rektorn säger att ja, nu har vi uppdaterat läroplanen. Det ska handla om respekt och samarbete och jämställdhet. Jättebra, säger föräldern som sitter på jobbet och försöker skynda sig hem till sitt barn och tänker att ja, men jättebra, allting går till som det ska. Så kommer de att hämta sitt barn på förskolan och få höra att ja, idag var det bra, hon har sovit och ätit och allting har varit bra. Men vad de inte vet är hur barnets dag har varit. Hur pedagogerna beter sig genom vad de kallar barnen, vad de uppmuntrar dem att leka med, vad det är för typer av visor och vilka ord man censurerar och alla sådana här saker. Så det är det här, vi som föräldrar behöver gå in och detaljerat fråga, vi måste engagera oss i de här sakerna, vi måste engagera oss i barnets hela dag. Hur funkar det? Vi måste specifikt fråga efter de här sakerna, för att vi får inte veta de här sakerna om vi inte specifikt går in och frågar. Använder ni ordet han och hon, mamma och pappa? Eller säger ni hen och den och dem och mappa? För det är en stor skillnad. Det faktum att många föräldrar inte vet och tror att vi har en jättebra skolplan, vi är ett utvecklat land som gör ditten och datten och sen stoppar våra barn i händerna på de här människorna och de hittar på helt egna saker och tar dit HBTQ, LGBTQ-puckon som ska certifiera någonting och bestämma hur våra barns hjärnor ska påverkas. Som förälder så kan du inte... Hur säger jag det här bäst? Nej, det går inte att säga det på något annat sätt än att det är ditt eget fel om du inte engagerar dig i ditt barn. Vi får skylla oss själva. Och det är inte så att vi medvetet gör något fel. Vi har bara litat alldeles för mycket på våra myndigheter och strukturerna runt våra barn. Men den tiden är över. Den tiden måste vara över. Vi kan inte lita på en enda myndighet. Vi kan inte lita på någon expert. Vi kan inte lita på någon som säger att de är någon sorts professor eller expert eller ditten eller datten. Det spelar ingen roll. Du som förälder har hela ansvaret. Du bär hela ansvaret för ditt barn. Och det är det vi måste inse. Det är dit vi måste komma. Vi måste läsa läroplanen. Vi måste se var den kommer ifrån. Vi måste se vad det faktiskt innebär i praktiken. Och inte bara vad de säger för flufford. Så jag kan inte säga detta tydligare. Jag kan inte vara mer tydlig än vad jag är just nu. Vi måste ta fullt ansvar. Och det innebär förmodligen att du måste sluta titta på Netflix på kvällarna för att du måste läsa det här materialet. Du måste ta del av de här sakerna. Du måste sitta och prata med ditt barn och ta reda på hur de pratar med barnen. Vad har ni för leksaker? Har ni dockor? Du måste gå in i skolan och ta reda på vad de har för leksaker. Titta på dockorna. Finns det bilar? Finns det dockor? Är det tippexade böcker? Säger de mamma eller pappa när du kommer och hämtar? Så vi måste aktivt gå in och gräva. Du har inte tid med Netflix på kvällarna.
I'm sorry, men du har inte tid med det livet du trodde att du skulle ha. Du har inte tid att skynda barnen in i sängen för att sen sätta dig och titta på någon efterbliven film för att hjärntvätta dig själv efter en lång dag. Det finns inte. Det har aldrig fungerat och det kommer aldrig att fungera, och är det någon gång det syns så är det nu. För att de tar våra barn och hjärntvättar dem mitt framför ögonen på oss, och många föräldrar tycker att det här är bra. De är engagerade. Dessa föräldrar som tycker att det här är bra och har den här agendan, de är engagerade, för att det kan du kallt räkna med. När du slappnar av, det är då de här jävla idioterna jobbar hårdast. En sekund du tittar bort, sen så kommer en ny uppdatering någonstans, eller ett nytt ord, eller en ny regel för pedagogerna och så vidare. Så vi måste prata med pedagogerna. De vill ju inte detta. De vill ju detta lika lite som vi vill. Så visst finns det de som tycker att det här är bra, men det finns pedagoger som inte alls håller med om detta. Vi måste hjälpa dem. Vi som föräldrar, de kan inte göra någonting åt våra barn. De kan inte göra någonting. De kan inte hjälpa våra barn. Det är vi som föräldrar som måste ta det ansvaret. Och vi måste säga till pedagogerna att, vet du, jag vill att du kallar min flicka för en flicka. Hon är en flicka. Säg till henne att hennes jävla tröja är fin om du vill. För det är den. Hon tycker om att höra det. Hon tycker den är fin. Prata som en normal jävla människa. Så jag hoppas att det här klargjorde ännu mer kring den förra videon jag gjorde. Så om du inte har sett den så är det ett perfekt tillfälle att se den nu. För att allting jag har pratat om i den här videon gets worse i den andra videon. Och jag vill tillägga att om du är duktig på att skriva texter eller är duktig på att designa till exempel posters eller flyers eller sådana här saker, får du jättegärna engagera dig i detta och kontakta Vi Tillsammans eller mejla till mig. Mejlen kommer finnas nere i beskrivningen också, och skicka texter och designer och allt sådant, så kan vi hjälpas åt att få ut den här informationen till pedagoger, till skolor, till föräldrar, till BVC kanske och så vidare, där föräldrar kan hitta den här informationen så att vi kan vända på detta. Men du kan hjälpa till, du kan engagera dig. När jag vänder på det, du måste hjälpa till, du måste engagera dig, du har inget val. Har du barn har du inget val, du måste engagera dig, ansvaret är ditt. Inga strukturer du trodde att du kunde lita på kan du lita på. Inga myndigheter, ingen expert, ingen annan, bara du. Nu är det verkligen hög tid att tänka själv, att använda den här. Hög tid att tänka själv, du måste. Sötbrödsdagarna är över, det märker du. Så fort du tittar bort eskalerade. Om du gillar den här videon, klicka på like och prenumerera. Det hjälper mig jättemycket att nå ut. Och det här är verkligen någonting vi måste nå ut med. Så tack för att du tittade. Om du har hängt med hela den här vägen så är jag djupt imponerad. Men då är du precis rätt människa att göra den här förändringen också. Tack så hemskt mycket. Prenumerera. Hej då!